Välkommen till Herbert Nathan & Companys julkalender med framtidsspaningar inom HR-tech. Bakom dagens lucka gömmer sig spaningen våra mänskliga kvaliteter. För vilken roll har vi människor egentligen i ett allt mer digitaliserat arbetsliv framöver? En allt viktigare roll, menar många experter. För samtidigt som arbetslivet blir allt mer digitaliserat och automatiseras så förväntas efterfrågan på våra unikt mänskliga kvaliteter, alltså det är inte robotarna kommer att klara av på ett bra tag än, att öka i efterfrågningar. Då pratar vi om emotionell intelligens, samarbetsförmåga, förmåga att fatta beslut utifrån värderingar samt förmågan att tänka kritiskt, visionärt, abstrakt eller kreativt. HR i framtiden kommer då således att jobba med att stötta ledarna och medarbetaren i utvecklingen av just de här kvaliteterna. Medan HR också kommer att träna maskinerna på att utföra processerna, sköta administrationen och ge förslag till beslut att fatta. Vill du veta mer? Klicka på länken i inlägget eller gå till vår hemsida herbertnathan.se.